Gândurile mele toate duc spre tine și în visele mele ești doar tu, iubire. Jag vet faktiskt inte vad jag kan säga om det här. Som journalist ska man alltid vara objektiv och inte personlig. Men i ett sånt här läge är det svårt. Det här är barn som kommer från ett barnhem i Bukarest. De har inga föräldrar. De sticker från barnhemmet och hänger ute på gatorna och de använder en drog som heter Aurolac. Det är en metallfärg som de sniffar. Vi har suttit här med dem ett tag och bara genom att sitta bredvid så mår man illa, snurrig i huvudet, kraftigt påverkad och de har ju det här, andas då in det här i mun och näsa. Jag förstår inte hur de klarar det faktiskt. Det är ännu en dag för de förlorade barnen i Bukarest. N-aș prețui iubirea ta, doar atât cuvânt. Am greșit, mai dă-mi o șansă, iartă-mă, nu pot fără tine să trăiesc. Det här är André, han är 13 år, han har bott på gatan sedan han var 6. Och det här är Claudio, han är 21, han har bott på gatan i 2 år. Vi sitter på Eniri Square, det är i mitten av Bukarest. André han bodde på ett barnhem i Ferentar som heter Shirishari. Han fick stryk där med träbrädor. Och pengarna som skulle gå till barnen, de tog personalen. Claudio han har också för länge sedan bott på Shirishari och han stack också därifrån för att han blev misshandlad. Jag har suttit här ett tag med de här barnen och pratat lite om hur livet är på gatan och jag frågade om det inte är farligt att bo på gatan när man är barn. Och då svarade André här att jo, det är farligt och att det har försvunnit barn härifrån. Och han säger att barnen försvinner för att man tar dem och säljer deras organ. Och för 2 veckor sedan var det en man som kom hit och försökte lura in André i sin bil. De tror att han är från England, han pratade engelska. Han bjöd på en glass och var på väg att ta André. Och då så såg Claudio det så att han kom och gjorde en räddningsinsats. André han säger att Claudio är den som tar hand om honom på gatan. De sover här borta nära en sopstation. Idag så tiggde de ihop 50 lei. Och deras dröm är att få ihop 400 lei så att de kan ta in. Det finns ett rum man kan hyra, det finns en säng där och då kan de bo där en månad om de får ihop de här 400 leien. De fick också en pizza idag så att idag var en bra dag för dem. De knarkar inte och de stjäl inte. Och jag frågade André vad han drömmer om i framtiden och sa han att han vill ha ett hus och att han vill ha barn och han säger att han sköter sig så att han hoppas att det ska bli så. Cum este viața pe stradă? Foarte greu. De ce? Că noi nu avem părinți, nu avem familie, nu avem mica și ne ajutăm unul pe altul și facem rost de bani să ne luăm ceva de mâncare. Care sunt pericolele pe care le întâmpinați pe stradă? Adică cu furtul, cu astea, că se ia copilul pe stradă și le ia organele, îi urcă mașină că spune că ia câte o bomboană, o înghețată, îi duce pe câmp și le bagă cuțitul în ei și le ia organele, inima, ficatul, plămânii. Cunoști astfel de cazuri? Am cunoscut un om, dar acum am fost la el acum câțiva ani la el acasă, a văzut că sunt bun ca alea și a vrut să bagă într-o seară cuțitul în mine și eu am strigat ajutor, ajutor la o scară de bloc, a venit o femeie, a bătut la ușă și după aia femeia când a auzit țipete a chemat poliția și asta. Sunt copii care au dispărut din zona asta? Au dispărut 3 copii.
o fată și doi băieți. Acum cât timp? Acum 2 ani de zile. În genunchi cer iubire, te rog mai rămâi cu mine, nu mă lăsa să mor de altă doar.